This fundraiser has been blessed by Jesus Christ himself. Hell yeah. For centuries and more centuries, the dancing bear has been the national treasure of the Russian cultural and entertainmental business. We have therefore bought the bear a funny advertisement in a funny show Finland turn paper. The dancing bear. We promote the dancing bear world tour world. The bear tours the world. The dancing 2000 bear six. No. Feck. 2006. Oh man, who wrote this? Alright. The dancing bear world tour. The dancing bear. Probably the best bear in the world. Hi, this is Jerry Seinfeld. I heard about the camera guys. Yeah, I could send you some money, but I don't know giving out money to strangers. Oh, come on, Jerry. You got tons of it, you know? Oh, what are you doing here? Well, I've got reasons, Jerry. Reasons. The boys need a camera, you know. Well, you're loaded, Jerry. That's a fact. It's not about the money. It's greed, Jerry. Greed. I don't know who they are. Well, they're your kind, Jerry. Oh, what do you mean, my kind? Well, funny people, Jerry, funny people. Why don't you give them some money? I don't have a job, Jerry. Well, that's because you're lazy. Oh, I'm lazy, Jerry. Lazy. Excuse me. I believe it's time for the dancing bear ad, Mr. Mian. Fine, go ahead. Maybe you're interested in investing something in Russian showbiz. Oh, yeah. How much? 4 million rubles. Idiot. Oh, I like this idea. There is more to the bear than what meets the eye. The Dancing Bear World Tour. See the dancing bear live in prison. What? Live in person. Denna vecka i Det Okända. Konservativa dalmasar från andra sidan hemsöker Jonas och Mark. Åh gud vad jag är trött! Ja, godnatt nu Jonas. Jaha, godnatt på dig Mark. Det Okända, 21.00 i TV4 Plus. Körfack. Jag säger god dag, mitt namn är Jesper Lindblom. Och jag tänkte förevisa er med på minnenas skattkammarupptåg och visa er lite gamla bilder från förr i tiden. Då ska vi börja. Här har vi en bild föreställandes ett gäng glada herrar från förr. Jag tror det här kan vara... Det kan vara konfirmationsföreningen eller en förening av herrar i kostym av något slag. Det borde vara sådant. Det skulle förefalla mig korrekt att det är farfar som står där längst bak. Riktigt bitter är han. För han får stå vid dörren. Och den kan smälla upp när som helst. Ja. Inte mer om det. Här har vi Anitas kiosk år 1975. Det var en synnerligen ny bild vill jag påstå att det var. För när jag var ung då fanns inte den här kiosken utan det här var här måste vara en annan bild som har kommit med. Vi byter bild. Här har vi mor och hennes syster. Det kan hända att det också är mor. Vilken av dessa som är min mor? Det förefaller mig nu som om det vore omöjligt att förutså. Hon har breda höfter den till höger men den till vänster har en skalbagge ovanför ögat. Verkar det som. Det huset där vi bodde. Där bodde vi. Alla barnen bodde i det huset. Bland annat barnen och mor och hennes syster.
Här har vi då samlats hela familjen för att samlas och samlas hela familjen. Och vi har då barn och vuxna blandat. Där sitter mormor och hon ser riktigt, riktigt sur ut. Hon tittar inte ens på kameran, för på den här tiden visste vi inte att kameror tog bilder, utan då tittar man inte gärna på kameran, utan man tittar hellre bort. Det gör hon, och också min brorson. Nej, det är min farbror som står där, och också hans far. Och han är löjtnant, ser det ut som. Vill jag minna mig i alla fall. Och ja, här ser vi far i sin stoltaste mundering. Man skulle tro att han var motorcyklist, men det var han inte. Han var inte heller flygare, utan han bara bar den här mössan med stolthet. Och det här gav mor, ja, gallfeber kan man säga. Hon var riktigt arg på att pappa skulle gå omkring så här. Fy, det var inget roligt med det. Här ser vi då konfirmationsminnet. Det var glada töser och prästen står där, och han är inte så stolt, men han står där i alla fall. Han får också stå vid dörren. Han är ännu surare, han som står. Det kan vara min farbror där också, om inte minnet minner mig fel och minner mig fel. Ja, här är naturligtvis David Schwimmer, ett autograferat kort som jag tog utanför NBC-studion när han kom ut, så knep jag honom och han fick skriva på med en liten tuschpenna. Här har vi då far och mor. En av de senare bilderna som fanns på dessa två innan fars bortgång, som vi kanske tar upp senare, ja. Det var på en marknad, kan jag tänka mig. Det var väl, de har stolar i alla fall. Ja. Här har vi då hela familjen samlad igen. Mustascherna är på. Det var lösmustascher som skulle på när det var festliga tillfällen. Och så skulle man se sur ut. Det var sådana tider på den tiden. Att då skulle man ha en hund i famnen också. Och lösmustascher på. Så gjorde man helt enkelt. Det var inget mer med det. Och här har vi då, ja, det är polisstation. Här har vi ett trevligt, trevligt arrangemang. Det var nämligen när Stalin var på besök. Ni ser själva hur glad pappa är när han får så stiligt besök. Han kom ju nämligen varje fredag, men det var ju, så det var inget speciellt, men visst var vi glada varje gång Stalin hälsade på. Min farbror, han kikar fram lite bakom far liksom och funderar om det ska gå vägen.